Hé, hey, Victor, Victor, film maar. Kom. Trädgården finns det 5 ägg. Nice. 1 till er var. Ni fick ställa 5 äggen och hjälpa varandra. Och det, de finns... Nej, de är likadana. Och de finns bara på den här framsidan. Sök! Lägg ut här. Kan inte lite dans då? Ha den. Dans. Nej. Har du fått? Det var ett ägg! Fick du ett ägg? Han var där inne. Vart? Nej. Ni är dåliga på att hitta. Kan du ha den? Men vad tycker jag? Jag vet inte.